ska bara gifta mig. Nej, har du fastnat i saxen? Ja, ja. Men du, det kanske finns förmildrande omständigheter. Jo, det finns lite klöver i bakgrunden. Finns det klöver? Klöver och timotej. Då är 300 alldeles för lite. Men det är så här. Jag har det för mig. Efter din mor har du... symaskinen på vinden. Hej på dig, din gamla galosch. Du gav mig ett vackert par, va? Ja! Vad jag saknar i ungdom du har på banken. Vad står på? Det är ingenting, det är en gammal bekant från Stampen. Jaha, ja. Vad vill han? Ja, bara rycka armar och benar med att trycka näsan in i nyllet. Jag synger, nej.